Bröderna Lejonhjärta. Astrid Lindgrens mästerverk i regi av Olle Hellbom. En annorlunda film. Mäktigare, skönare. Olika allt som gjorts i Sverige. Jonathan! Jonathan! Skorpan! Berättelsen om bröderna Lejon som kommer från vår värld och blir bröderna Lejonhjärta i sagornas och lägereldarnas tid. En tid där sagorna är både onda och goda. Bortom de uråldriga flodernas flod, inne i de uråldriga bergens berg ligger Tengils land, där vidunder föds ur urtidsslammet. En skön, hemsk och skakande berättelse om det onda och det goda. Full av sagans poesi och förtrollning. Astrid Lindgrens Bröderna Lejonhjärta i regi av Olle Hellbom.